Şarkı hatları atacağım. Size bizim yani. Sen? You know it's easy. It's not normal. You know it. Yeah, but no specific stuff. 12-7. Complete serve. Sindan daha iyi ne adımlar konuşuyorsun. Hello. Yani ilk kez dinleyin. 8-12. Late up serve. Hello, buyur.
klart, det är så att jag Ja, men det var ju med djurhästen så det har ju så många. nummer 2 är ju valpen. 1911. Complex serve. 1911. Det la han ju och det alltså han har drömt på det. Och så kan vi inte komma hem. Så jag kommer till lag och göra så. Det är Leila serve. 12-19. Complex serve. Laid back serve.
Agora, começar a fazer Davidson. Eighteen, 24. Laydock serve. Game over.